Du är snabbare med, va? Det är ganska säker på det. Vad fan? Ja, vi är framme nu. Okej, Ossian. Hörde du vad han sa nu? Ja. Så vi får inte... Vi måste göra det här tyst. Okej, är du redo, Ossian? Vänta, kan man inte gå... Kan man inte springa tyst? Nej, du måste croucha. Men alltså, du kan ju fortfarande springa, men då är det lättare för dem att märka dig. Här är någon som har... Som är dumming här. Tjena, mannen! Nej. Du märkte mig inte. Åh nej, jag råkar döda en person. Spring! Inte! Härifrån! Okej, vi... Jag tror vi är ganska fucked, va? Nej, vart är de? Där är de! Åh nej, det är en tank, Ossian. Det är en... Ja, jag sprängde hans... grej. Jag rescuade en. Vi... Okej, två dog, en överlevde. Och jag råkar döda en av dem. Ja. Döda dem! Missarna! Åh nej. Jag har typ inga ammo. Fan, jag får inte skjuta. Nu är inga skott. Jag har inga skott. Jo, det är. Jag har inga skott kvar. Jo, det här. Vadå? En sak kommer hända här. Jag tänker inte spoila. Du kommer få reda på det snart. We love you, står det här oss igen. We love you. Lyssna på vad säger nu. Han pratar med oss, en dummissen. Dummissen pratar med oss. Ingen bryr sig om honom. Ingen tycker om honom. Nej, de kommer komma för oss igen. Gömmer oss på taket här. Jag ska stänga lite och då bara... Här får en sten. Det betyder lycka. Här. Gud tål inte stenar. Take this, Gud! Stena på honom. You have been marked, Ossian! Nej. De kommer komma för oss. Åh nej, vad ska vi göra för någonting? Köpa pengar. Ser igen. Och jag har inte kört klart hela storyn, men det... Ja. Jag har bara kört lite. Jag har typ bara kört lite egentligen, men... Wash away your sins spelas på den här bilen. Ska vi inte komma eller? Nej, tydligen inte. Det är så bara, you have been marked, men... Oj! Oj, vad hände nu? Jag håller på... Vad fan? Jag blir knarkad! Jag med. Åh, nej. Nej. De ska inte döda oss, säger de. Ropa ner från vårt fina hus. Vad fan, jag däckade. Jag med. Du är knockad. Jag blev knockad. It is not for us to judge. Deliver them unto the waters. The cleansing begins tonight. Och sen nu blev din mixer där dålig igen. Kan du sätta dra ut och in den igen? Vad fan? Sluta! Nu! De är taskiga! De dränker oss! Sa de till dig, Johan? Not one. Va? Till dig, eller sa de? Sa de till dig att det var de ville ta? Ja, men alltså vi kollar på samma cutscene. Det är ju en cutscene.
Och så jag tänkte liksom att de hade varit så smarta. Nej! Blub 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 blub. De dränker mig. Mig mätt. Håll käften! Och det där var tajmat. När du säger håll käften så blev det bara... Tjena, tjena. Tjena, brorsan. What the fuck händer? Bad. By accident, by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it. Vad fan vad jobbig. Tjockis jobbig. Han har fula glajorna. Nej, han har snygga glajor. Varför kan man inte få sånt hår? Bra fråga. Eller skägg. Eller kan man ha skägg? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att du borde kunna ha skägg eller? Jag vet faktiskt inte. Nej. Han är dummis. Men varför tar de inte med dig? De tog med mig också. Vi kollar på samma scen. Det är logiken i det här. Det ska vara två gubbar om man kör co-op. Det är att man kan köra 14 personer på det här. Va? Kan man? Ja, eller vad står det på? Det står 12. 12? Vad fan? Nej, men det kanske bara är arcaden någonsin. Vad är arcaden? Det är så här bonusspel, liksom du kan köra så här små co-op missions och sånt. Så. Fucking Peggy's alltså. Aj. Boom! Big shock. Och flyger omkring i en bil. Tjena, kompis. Boom. 2 plus 2 is 4. Hur länge är den här eller? Det är en bra fråga. And show them no mercy. What's up? Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Ha, de stängde ut dig. Sådär, nu kör vi oss igen. Ja, så börjar det ladda. Nu, oss igen. Nu ska vi secura checkpointen här. Knappen skottkort med nej. Ja. Hello, BOP. Man går och gör lite så här en takedown på den här personen. Close and personal. Hej hej. Nej, men, så du bara springer in för jävla han TP det där. Fan. Jag behöver luta. Nej, jag skiter i crossbow nu. Jag har skott till. Tack för din loot, mannen. Tack för din... Naha, jag hade ingen loot till honom. Vilket aim, mannen. Om man... Jag har ju låst upp en perk som man takedown någon gång. Om det är någon närhet, kan man tycka på R2 takedown någon direkt. Jag tror i alla fall att det var perken jag låst upp.
som jag gjorde så att jag kunde göra så. Nej, men spark! Inte... inte slag! Åh, loot. Det var ju enkelt. Mm, lootis. Nu ska vi prata med pastor Geramo. Eller, jag menar, Jerome. Nu har jag fått sina skoper. Och sen, du ska prata med honom. Jag kan inte prata med honom. För jag är tydligen handlingsförlamad och inte kan prata med någon. Aj. Du ramlade och slog dig, ja. Over here, deputy. I knew it meant trouble when we couldn't reach you. I'm glad the Lord pointed me in the right direction. We got you back, but there's still others that need our help. Cults... Holy crap! Men vad fan, Ossian? Du sköt ner honom, den slog ner honom, har jag sagt. Prata med honom nu, Ossian. Jag håller på att slåss mot dig. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Så där. Nu ska vi hitta Merle. Jag slog en av våra teammates. Håll för att. Nu drar vi. Ta det försiktigt nu. Jag gör det. Han är snäll. De här snälla. Nej, vi måste liberata dem här. Måste skynda oss och sen. Bra, fria de här snällisarna. De är våra kompisar. Hoppi! De håller på och bombar hela bron! Hur vet man om de är snälla? De får en vit prick över sig, eller vit cirkel. Jävlar vad fan! De bombar ju hela bron, de här jävlarna. De nukar bron, eller inte nukar, de bombar bron. Jag gömmer mig. Oj, vad fan, jag brider! Ljusa medkit. Åh, herregud. Jag blev bombad av dem. Vi måste hitta någon jävla annan där. Oj, jävla... Bomb, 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 bomb! Herregud, Ossian. Vad fan? Jag håller på att dö hela tiden. Jag kommer inte förbi här. Okej. Okay. Jag åker zipline. Oj, nej. Ossian! Ossian, kom, missis! Var fan är du någonstans? Jag blir lockad. Ja, jag ser det. Under bron. Okej. Okay. Under bron kan nog inte bomberna ta, men... Ja. Jo, det kan de. 120 meter kvar. Kom upp hit, Ossian. Eller nej, det var ingen bra idé. Ja, jag kommer. Den här gubben simmar. Ossian, det finns en liten bro här borta. Här borta, Ossian. Ja, du kan ta den där vägen också, det går. Ja, men jag har 70 meter ifrån. Jag kommer. Jag har 70 minuter ifrån. Jag tar en liten järnbro här. Leaving mission soon. Det gör det inte. Du bara stack rakt in i skiten. Okej, 2 minuter kvar. 2 minuter måste vi överleva oss igen. Nice, va? Det är inte så svårt. Survive ska vi till en vara här. Ja, ja, men det spelar ingen roll. Du kan ju bara vara här omkring. Det kommer över folk. Men jag vill inte ha någon jävla kask nu. Handgranater kan vi ta. Och sen, titta på det här. Men vad fan, jag bytte ju till handgranat, eller? Ja, nu gjorde jag det. Smaka på det här! Jag vet inte om det kom någon där, men... Ja, bakom oss, bakom. Men jag dödade dem på bron. Jag spöskiter nu dem. Ja, nu är jag låg. Det där går inte så bra. Okej, du tar bron då, så tar jag så här bakifrån. Det kommer från sidan och sånt. Jag vet, det är de jag försöker ta. Tog du han eller? Nej. Ska bli en. Oj, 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 nu gör de det svårt att se. Jag ser ingenting. Åh, oh, nej. Jag blev träffad av någon.
Nej, det är någon här hos igen. Boom. Secret aim liksom. Jag springer ner och tar honom bara. Okej, 4 sekunder tills helikoptern kommer. Där är den, Oskar! Oskar, den kommer här, den kommer här. Jag är på teabagga lite här. Landa då, ditt snusk! Jävlar, sicken landning! Hoppa in! För fan! Ja, ah, jag kan bara ha usin. Men skynda dig, ditt tjocka fan! Alltså, jag skrek inte på dig, jag skrek på den andra personen. Jag vill hoppa ut igen. Stay with Merle, eller Merle. Hur uttalas ditt namn, Lea? Jag kommer inte ihåg. Inte svära din fan. Åh, jävlar. Vad vi åker. Landa då, jag vill hoppa ut. Jag har en wingsuit så jag kan glida ifrån. Smooth landing. Exit vehicle. Some fuckers. Vi gjorde det. Jag slår på en jävla grej. Ja. Så vad ska vi göra här näst då? Så. Vad ska vi göra här nästa scen? Jag kan hålla med vapen nu, Vidda. Va? Jag kan hålla med vapen. Wow! Vad är det? Ska vi dra någonstans? Eller liksom... Var ska vi oss igen? Vi var fan här uppe någonstans nyss. Och sen kommer vi hit. Så. Mm. Capture cult tanker trucks and deliver them to false end. Jaha, vart är du oss igen? Jag vet inte vart du stack någonstans. Ja, där var du. Ja, ah, du har sett på det här missionet. Nice. Jag hör dig knappt. Varför det? Jag vet inte. Det är mycket jävligt låg. Ja, det är konstigt. Nu hör jag det bättre. Vart är det vi ska någonstans då? Kan du... Har du, du har trackat missionet, men vart är de där gas trucksen då? Jag vet inte. Capture cult tanker trucks. Vad är cult tanker trucks? Jag vet inte. Är det de där jävla trucksen man kan hitta lite här var? Som bara åker. Mamma lama. Nu måste det där vara. Hoppa på. Nu kör vi. Bra. Jaha, här är något. Ska vi ta det här stashet eller vad ska? Så kan vi få lite... Stashet. Det heter stash, eller? Gör det inte det? Nej, det är stash and dash, bitch. Nu ska vi ta den här. Vad fan, det är en jävla insekt inne hos mig. Åh nej, jag råkar slänga in granat. Det är nice eftersom jag har nycklarna till det mesta oss igen. Så vi kan bara ta massa stashes och sånt. Så. Vänta, varför har jag en ficklampa på?
Nej, för att du är mörk i ett mörkt rum. Vad tror du? Nej, jag är ute. Jaha, okej. Okay. Jag har en ficklampa på för att jag är nere i stashet. Jag är inte nöjd i stashet. Vi behöver lite power oss igen här i stashet. För att få lite catching. Och det ska inte Du bli så fightar svårt. någon. Ja, just det. Det Vänta, är hur det kom du? här stashet där man... Hur kom du ens in? Jag kan inte komma in. Nej, för att jag hade en lockkey för att jag gjort det här stashet förut. Åh nej. Helikoptern. Nej, kommer Jag tror fan att de lämnar mig nu. attackerar en helikopter eller? Alltså, ja, ström. Ja, Åh jävlar! nej, vilken fuck. Åh herregud, vad fan! Jag meddar. Nice, det var så här lite fuck, lite... Jag kommer ihåg det här nu. Det börjar Nej. brinna överallt. Ja, och sen Åh jag är ett nej. stash som håller på och brinner, så jag vet inte fan om jag kan komma ut härifrån. Jävlar, jag brinner ju för fan! Jag håller på att dö! Jag lutar. Ja, då kan jag i alla fall komma in. Ja, cash! Jag fick lite cash nu hos igen. Och lite grejor. Jag med. Och lite perk magazines. Jag har en hunting rifle. Har du? Okej. Okay. Jag håller på att ta lite pengar. Och nu sprängdes helikoptern. Ja, okej. Okay. Eller, inte jag och Ossian. Jag är ju så jävla utvecklingsstörd. Så jag tänker ju inte på... eller jag håller ju inte reda på när det väl pausas i filmen. När jag filmar. Så nu har jag ju missat att filma en liten bit av det vi gjort Ossian. Eller hur? Så det vi gjorde var att vi tog en kyrka. Jag kan visa det på mappen. Den här kyrkan, det var typ bara det ni missade. Och vi sket i det där missionet som vi tänkte göra. Som ni såg. Eftersom att det var lite, det var lite jobbigt att bara leta upp dem där, det var inte så kul. Så. Okej, men ska vi ta och göra så att vi smyger oss på några folk utan att någon märker någonting eller? Och du gör takedowns. Sian, var försiktig nu. Han kommer. Okej. Fick honom. Dra hit. Ja, okej, de vet att någon är här, men de vet Dra inte att hit. vi... De vet att någon dog. De vet inte varför. Kom, Ossian. Det kommer någon här. Nej, de springer omkring. Vi får inte märkas, Ossian. Jävlar. Åh nej, jag håller på att märkas. Jag blev nästan märkt. Det är någon precis bakom där, Ossian. Bara så du vet. Precis bakom dig där. Ja, där springer personen. Oh, nej, de går till fönstret. Nej. Åh nej. Döda dem fort innan de dödar våra vänner isär. Nej, jag dog. Jag liberatar folk oss igen. Jag gör mitt bästa. Jag revivar dig. Nej, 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 nej. Ja, där dog de. Vad fan, Ossian? Det var du som blev detektad. Jag skyller allt på dig. Eller nej, jag skojar. Melvin, vad fan? Varför gör du så här mot oss? Det är Melvins fel. Eller hur, Ossian? Melvin är taskig. Alltså, jag ringer honom. Jag ringer honom. Jo, gör det. Han är så dum mot oss, Melvina. Jag tänker smyga ner här. Hallå? Varför gör du så att vi dör på Far Cry? Din lilla arab. Ja, du gör så att vi dör på Far Cry. Förklara dig! Han la på. Sicket snusk. Nu gör vi om det här då, Sian. Jävlar, det var fan någon precis där.
Vi kanske borde scouta till lägret då, sen. Jag börjar göra det. Snabb scout. Okej. Okay. Ja, de pratar. Ja, jag håller på att försöka scouta lägret. Men... Okej, okay. En där jag märkte vippen. Ja, han är en vipp och sen. Ja, de går iväg nu. Jag knockar den personen sen. Eller jag dödar den personen. Jag är i det här huset, vi gömde oss förut där du blev upptäckt. Åh, jävlar! Jag håller på att bli upptäckt. Åh, sen! Vad fan! Men jag savade alla! Ja, du savade alla! Nej, det är lite nice antar jag, men... vart är resten av personerna? Ja, tjena, här borta är vippen. Jag tar honom. Sådär. Döda vippen. Vi gjorde det! Ej, vildsvin oss igen, märkte jag. Hittade jag en location i mappen nu. Det var coolt. Om jag måste eskorta dem nu. Ja. Vart är tredje? Han dog. Åh, nej. Det är bara 300 meter, så vi drar. De här jävla slöfockarna, ja, de hinner med, men... Jag bara sparkar lite på dem. Ja, men vad fan? Åh, nej! Jag kommer dö. Men jag gömmer mig bakom ett träd. Och sen du är lite långt bort från mig nu. Eller jag är lite långt bort från dig. Det är ju mitt fel, jag tänker. Men det var en båt jag började ta och fixa. Jag tar båten. Bra, gör det då. Hur fan hoppar man upp då? Jag var på det också. Jag håller alla på. Andra här. Hej då, kroppen! Jag kan ta och fiska lite så länge och sen... Men jag håller på att fiska då, sen! Jag håller på och fiskar! Jag går och fiskar! Döda björne! Nej du! Björne, vad fan håller du på med? Vad gör du här? Gå tillbaka till ditt magasin! Yes, jag fick skin. Hur säljer man skinnet sen? I shoppen. Oh, nej, de är kvar här. Kom då era tjockisar! Lite loot. Exodus completed. Ej, 770 cash. Nice. Det är nice. Här är massa ammo, så om du behöver. Jag har redan tagit. Jag fick 23 cash. Nu är jag fullt i arrows. Next time you're that close to one of the seas, do us all a favor and end them. Never shied away from a fight in my life. Let's do this. Ja, du hajar honom. Ja. Men han är så han är långsam som fan. Och kommer jobbigt att ha han med oss, men ja. Ska vi göra någonting nytt eller någonting mer? Yes. Vi har ett par missions vi kan göra.
Fast helst så ska det vara här i... istället. Ja. Liberate hostages in Holland Valley, Asien. Vi har ju snart om vi liberatar en person till så kommer vi ju klara ett story mission. Om du öppnar kartan så och är det inte zooma ut. Vi har 4000. För du inte honom vidare? Men Exradvan, vad fan? Jag kickade honom. Jaha. Det är bra. Nej, inte i början. Okej. Men vilket mission ska jag ta då? Men ska vi liberata en person till så får vi ett mission bara. Och vi får 600 resistance points så det är ganska mycket. Okej, jag kommer med dig. Då kommer vi ha 5k och vi behöver 1,3 tusen för att 13 000 behöver vi. Och vi har 4 000 för att få för att klara av hela den här regionen. Men nu har den här videon blivit ganska lång, eller hur då, Sian? Mm-hmm. Så vi tar och avslutar den här videon för nu. Och så syns vi i nästa video, eller hur? Och vad håller du på med, Sian? Åh jävlar, det var en molotov! Och jag tänkte inte på det. Här får du lite sten. Okej, vi avslutar den här videon med en brofist. Okej. Ett, två, tre. Du sparkar mig. Det är för att du tittar neråt. Ett, två, tre.